first one here, ready to party. Hampus, Nina, välkomna till tinget. Tack, Paolo. Ni är inte längre sörgårdare, ni är numera kämpar. Men för att ni ska kunna flytta ut till er kämpestuga så måste ni bygga klart den. Om en vecka så syns vi här igen. När ni lämnar tinget den gången kommer en av er vara storbonde. Lycka till. Tack.